1993 var HIF tillbaka i Allsvenskan. Sedan dess har det spelats 39 derbyn i landets högsta serie. Och bortsett från ett par tillfällen har festerna bjudit på dramatik. HIF har vunnit 13 gånger, MFF 14 och 12 matcher har slutat oavgjort. Det 40:e derbyt har alla förutsättningar att bli tårta på tårta, alltså dubbelt så gott. Båda lagen slåss om guld och båda slåss om att spela Sveriges bästa fotboll. Vi laddar upp med The Battle of Krönikörer. HD:s Thomas Nilsson möter Sydsvenskans Max Wiman. Ja, det är väl det som verkligen kännetecknar ett derby. Va? Det kvittar väl egentligen var lagen ligger, det blir jämnt. Det speglar den verkligheten, och det är just det som du säger, att tabellplaceringen är inte avgörande, för att de här matcherna har varit jämna oavsett, och det är matcher som inte liknar någon andra helt enkelt. Vad säger ni om att det inte har varit en MFF-seger på Olympia sedan 2007? Ja, vad säger man om det? Jag tycker nog inte det är en tillfällighet. Alltså hemmaplan är väldigt viktigt, det är inget snack om det. Jag tycker generellt om matcher, jag har inte sett alla derbyn här uppe, men MFF har svårt här och blir ofta tillbakatryckta och stressade av HIF. De känns inte riktigt bekväma här. Det är ett av de ställen där jag tycker att MFF har svårast att prestera ofta. Samtidigt som de har gjort några riktigt bra matcher här uppe. Men som sagt, sällan vunnit. Det här derbyt, vad kan vi förvänta oss? Kvittar egentligen var bägge lagen ligger. Men just nu så är det ju en toppmatch. Och det är en extra krydda. Jag vet inte vad det kan göra för själva matchen. Jag tror att, i och för sig som vi sa i början, att alla derbyn är speciella. Men jag tror att det här kommer nog att likna de matcherna i Helsingborg. Jag tror att Helsingborg kommer nog att dominera stundtals i alla fall. Även om MFF försöker spela sitt väldigt fina passningsspel, så tror jag inte de får riktigt det utrymmet mot HIF. För det kommer att bli en kamp, en väldigt intensiv match naturligtvis. Och någonting HIF måste få ordning på nu efter omstarten de senaste matcherna. De måste ju sätta det försvarsspelet som gjorde dem framgångsrika och serieledare i drygt 100 dagar här. Vilket lag spelar den mest publikfriande fotbollen? Det var faktiskt rätt spännande fråga, tycker jag. Ja. Jag säger båda. Ja, jag har ju sett HIF betydligt mer än vad jag har sett Malmö. Men tittar man på den publikfriande fotboll som jag vet HIF kan spela, så är de ju... Det är lite olika typer av fotboll. HIF är kanske mer direkt, men jag tycker att när man har spelat som bäst, så har man haft ett fantastiskt flyt i sitt spel. Passningsmässigt spelar ju MFF den vackraste fotbollen i Allsvenskan. Det är ingen tvekan om det när det funkar. Väldigt kvicka pass på få tillslag. Jag vet inte om vi kan enas om i alla fall att av de fyra topplagen så spelar MFF och KIF den trevligaste fotbollen. Definitivt, där är vi nog rörande överens. Vilka hanterar pressen bäst, tror ni? Spelarna i HIF eller spelarna i MFF? Jag menar, det står väldigt mycket på spel i det här derbyt. Ja, vem har mest vinnarskallar? Ja, HIF har flest spelare som har varit med om detta flera gånger. Framförallt Skånederby. Kristoffer Andersson, Lindström inte minst, som har varit med hur länge som helst. Per har ju varit med på upplevt både det ena och det andra. Ja, många har, det är väl egentligen Molin som... Det har ju varit rätt stor omsättning i MFF. Pontus Jansson har ju varit med ganska länge, ska man komma ihåg. Rickardinho har varit med länge. Men nu är inte han med i denna matchen faktiskt. Inget av lagen har hanterat pressen fullt ut så här långt. Så att det är väl snarare en avgörande faktor vem som klarar det. Ja. Jag tycker det är svårt att säga det. Och jag tycker också det handlar lite grann om hur bänken och tränarna klarar av det. Och hur de klarar det i förberedelserna. Mm. Och hur man vänder den här pressen till någonting bra. Ja. För gå ut här genom den här spelargången på onsdag och känna press, då ska det nog inte gå ut överhuvudtaget. Nej. Och det är klart att HIF har den lilla fördelen av att ha hemmaplan. Jag tror att även om HIF har en stor fördel av att ha hemmamatch, men MFF har kanske en ännu större när det är fullt hus i Swedbank och riktigt bra tryck. Så att, ja, det är väldigt svårt faktiskt. Mycket tyder väl på att det blir väldigt jämnt. Ja, som vanligt. Vilket är det bästa derbyt som ni ser där? Det finns, man kan ju se på olika sätt, men jag har en rätt klar bild, men du börjar du. Ja, det är väl 41. Nej, 2-2. Nej.
Jag har ju mitt första derbyminne i och med att de här 24 åren så gör ju att 93 var ju något speciellt på grund av det hade allt. Sen derby 2010 var ett fantastiskt derby. Tänker du här uppe eller i Malmö? I Malmö. I Malmö, ja. Så Malmö vann med 2-1. 2-1, ja. De första 24 minuterna, eller vad det var, 2011 var också helt magiska. Fantastiskt fint. Ja. Som liksom bara följde upp det fantastiska 2010. Sen är här ett derby 2008, tror jag. Här. 4-2. Okay. Luton Shelton. Det är något jag inte har sett, för jag känner inte, alltså det är ingen sådana minnesbilder direkt, det borde komma ihåg det. Men... Jag kommer ihåg, jag tror Luton gör ett mål ditåt, han hämtar fart liksom, det ser ut som att MFF-arna backar ut på Filbornavägen, så snabbt går det liksom, han bara sliter, det var också ett sånt som etsade sig fast på något sätt. Var du då? Ja, alltså när jag fick ut 68 då var jag bara 10 år, så att jag får skippa den gamla historien också. Och jag skulle kunna säga 3-3 matchen i Malmö, men jag säger 2010 Malmö Swedbank Stadion. Av det enkla skälet att det så gällde det ju guldet, kan man säga. Men framförallt var det så att MFF hade i den matchen båda sina anfallare avstängda. Både Agon Mehmeti och Daniel Larsson var avstängda. Jag gör generalfelet på TV, förstår ni. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Varsågod. Ingen fara, vi kör vidare. Jag kollade min innan nu. Nej, Daniel Larsson och Agon Mehmeti var båda avstängda. Det var väldiga resonemang, man hade inga alternativ. Man hade en 18-årig Dardan Rexepi, en 17-årig Alex Nilsson. De visste vem som skulle spela, men de intervjuades och höll masken och det var mycket hysch-hysch. Och till slut blev det Dardan tillsammans med Guillermo Molins på topp faktiskt. Det är hans bästa match som anfallare. Men matchen hade bara gått 17 minuter när Dardan stängt in 1-0. Ett väldigt snyggt mål och som blev helt avgörande. Och den stämningen och det trycket som var just då när liksom guldvittringen blev riktig gulddoft. Det är nog en magisk match. Sen stängde Wilton Figueiredo inte förrän på övertid. Men den matchen kom ju att avgöra Allsvenskan och kanske därför sitter den med som ett extra starkt minne. Thomas, jag trodde du skulle nämna 99. Just det. Det har varit många bra matcher, det stämmer det. Vad är det? 5 juli, sommardag, gamla Malmö stadion. 4-0 med dubbel mersmak. Något flakt inlägg som, jag vet inte vem det är som slår det, men Mattias Jonsson ligger som ett streck och nickar in emot där HIF-klacken står för mig. Radeprica kom in och gjorde en av sina främsta avtryck, 4-0 där nere. Och det var ju verkligen HIF så här på väg upp och mot guldet ju. Samtidigt som MFF var på väg precis de åt andra. Åkte ur det året också. Sen är det typiskt HIF med, vi pratade lite innan här om jag vet inte vad det var innan vi började spela in med just om en match i taget. Precis. Det gjorde HIF då, för att sen åker de upp några dagar senare och får 4-0 med mersmak i baken i Halmstad. Ja. Så det är rent statistiskt, det gjorde matchen ingenting, men det var en fantastisk match där nere. Varför MFF-fansen inte ska bli arga på mig nu, så får jag väl säga 2012, första halvlek, är det va? 3-0. Ja. Det är också en sån där magisk när allting bara fungerar för ett lag. Sen vet jag också, det är inte ett möte mellan HIF och MFF, men alla MFF-fans håller en HIF-seger ganska högt, tror jag. Vi pratar 70-tal. HIF, IFK Malmö på Malmö stadion. Båda lagen slåss i toppstriden och Tom Lappen Johansson nickar in 1-0 för HIF. Jag tror många MFF-ar var glada att inte IFK Malmö gick upp då. Så funkar det ju. Ja, precis. Ja. Varsågod, säger väl HIF-arna då, sådär 40 år senare. Imorgon fortsätter Thomas Nilsson och Max Wiman att snacka upp derbyt, bland annat genom att initierat gå igenom vilka som förmodligen ingår i startelvorna.